Hejsan, Sverigevänner, damer och herrar och andra kön. En liten kortis. Skottlossning. Flera skott avlossades in i ett radhus i Nynäshamn vid 02-tiden natten till tisdagen. Flera personer befann sig i bostaden, men ingen skadades. En förundersökning om mordförsök har inletts, skriver TT. Ja, sånt här händer varje dag i Sveriges land. Hände det något sånt här tidigare i Sverige på 50-talet eller 60-talet? Att det var så här mycket skottlossningar och eländes elände. Bilvänder, bomber, bombhot, mord, gruppvåldtäkter och alla möjliga fruktansvärda brott. Alla förstår ju igen att det här pågår ett intensivt, lågintensivt inbördeskrig i Sverige. Det är sorgligt, man blir förbannad, ledsen. Men det måste göras någonting åt det här. Vi kan inte sitta med en handlingsförlamad så kallad regering. Men det här ingår väl i deras plan att det ska vara så här. Jag undrar vad syftet är. Vad vill de åstadkomma? Vilka krafter är det som ligger bakom? Och det är alldeles på tok, som jag sagt tidigare. För mycket vapen ute. Alldeles för lätt att få tag på detta. Därför säger jag det igen som en enveten grammofonskiva. Det måste in med rejäla tullare. Vi ska ha samma tullare som liknande som i Australien. Med en teknik där de kan läsa igenom och se vad som ligger i väskor och så. Om så behövs så ska alla väskor öppnas där det misstänks att det förekommer vapensmuggling. Och det är inte bara väskor, det smugglas även i bilar, långtradare, överallt. Det här måste ta ett slut. Men det duger inte med den här regeringen som sitter här nu. För de klarar inte av någonting. De har haft 7 år på sig. Och ni har ju sett hur det har gått. Nu måste ni som har hållit på att rösta på det här odugliga regeringen börja tänka om. Rösta på någonting som vill ta tag i de här grejerna på riktigt. För jag vet att det finns sådana som vill det och kan det också. Både med militärens hjälp och polisens hjälp. Så är det. Det finns dugligt folk. Vi ska inte ha någon knäböjande poliser. Absolut inte. Poliserna ska få befogenhet att göra sitt jobb på riktigt. Och de ska ha rejäla löner. All utryckningsfordon. Alla får hjälpa till. Även militären, givetvis. Och de ska gå igenom, trappa upp och trappa ner alla lägenheter där de misstänker att det ska finnas vapen. Ska kollas. På obestämd tid. Rakt av. Och de som inte har i Sverige att göra, som har kriminellt för sig, de ska ut ur landet och så sätt avtjäna sitt straff där. Sen ska de inte får komma tillbaka till Sverige överhuvudtaget. Det får ta med fan vara nog på det nu. Okej. Okay. Glöm inte prenumerationsknappen. Och ring på klockan så får ni nya anvisningar. Det är gratis att prenumerera. Hej då. Det är förfärligt det som sker i Sverige nu. Hold on. Hey.